Hej, välkommen till en ny video. Julen kallas den mest underbara tiden på året. Många människor ser till och med fram emot den. Men visste du att den också har en mörk sida? Faktum är att julens historia är full av skräckinjagande varelser. Och i vissa länder har den också bisarra traditioner. Idag ska vi visa dig de 10 läskigaste sakerna som hänt under julen. Är du ny på den här kanalen? Se till att du prenumererar med notifikationsklockan på. Innan vi börjar, ge oss en stor tumme upp. Nummer 10. Låt oss börja med Grinchen, en fiktiv karaktär som först introducerades av Dr. Seuss. Grinchen är känd för att stjäla julklappar från folks hem. Även om det är en fiktiv karaktär har vissa också fångat honom på kamera i verkligheten. Tänk dig att du går till en bensinstation för att få lite snabbmat eller dryck och sen en riktig Grinch som planerar att stjäla. Vad skulle du göra om du såg detta? Skulle du springa iväg? Som du kan se är Grinchen inte riktigt att lita på när han går genom butiken. Vad skulle de anställda bakom disken ha tänkt? När Grinchen går ut igen kommer det på honom när han stjäl några saker. Helt otroligt om du frågar mig. Nummer 9. Gryla är känd i isländsk folklore som julhäxan som bor i de isländska bergen. Medan större delen av västvärlden njuter av historierna om jultomten som belönar snälla barn med gåvor måste stygga barn i norra Island stå till svars inför Gryla. Den skriftliga legenden om Gryla har sitt ursprung på 1200-talet och under julen kommer hon ner från bergen för att lägga barn i en säck och ta dem till sitt hem. Gryla som beskrivs som träsktroll har ett skrämmande utseende, en hornad svans och hon har en familj som ser lika läskig ut och som hon bor med. Nummer 8. Har du någonsin hört talas om pepparkaksgubben? Det är en kaka formad som en man och är väldigt populär under julen. Man tror att Elizabeth den första av England var den första personen som gjorde dessa kakor. Sedan dess har den varit en populär mat under julen i flera länder. Men det finns också människor som hävdar att de har sett pepparkaksgubben komma till liv. En mamma med 2 barn hade bakat kakor och när de gick för att titta blev den lilla pojken chockad eftersom pepparkaksgubben började röra sig. Efter att ha bevittnat detta ögonblick vågade den lilla pojken förmodligen aldrig mer äta denna kaka. Skulle du ha blivit rädd om du hade sett pepparkaksgubben vakna till liv? Låt mig veta det i kommentarerna. Nummer 7. Är du någon som alltid får nya kläder istället för leksaker till jul, då har den förmodligen räddat ditt liv. Om du bodde på Island och tittade ut genom fönstret under julen kan du ha hittat in i ögonen på en främmande katt som är större än de flesta hus. Detta beror på att Julakatturin, även känd som julkatten, kikar genom fönstren för att se vad varje barn har fått. Om barnen har varit snällt, gjorde sina systrar och fått nya kläder. Som belöning går katten vidare. Om du inte fick nya kläder av jultomten kommer katten att jaga dig tills han får tag i dig och sedan äter han upp dig. Väldigt, väldigt konstigt om du frågar mig. Nummer 6. Jultomten, är det du? Kan bli ett av de sista orden du någonsin säger. I nästa video ser någon en figur som sitter på hög vid sin julgran och ser ut som jultomten. Men han borde ha varit mer försiktig för figuren vid julgranen var inte den älskade jultomten. Som du kan se vänder sig figuren i tomtedräck om och har en läskig mask på. Han hade det ansikte som förmodligen kommer att hemsöka dig varje gång du ska sova. Sanningen är att julen inte bara förknippas med vänlighet och presenter utan också med demoner och skrämmande varelser. Så akta dig för att bedrägare och människor som klär sig ut till jultomten. Hur skulle du reagera om du såg en sådan läskig tomte sitta vid din julgran? Skulle du springa iväg? Nummer 5. Frau Perchta är en demonisk julhäxa som representerar julens mörka sida. Berättelsen om Frau Perchta kommer från folklore i Alperna, bland annat i Bayern, Tyskland och Österrike. Denna julhäxa riktar sig vanligtvis mot lata eller olydiga människor. Som du har varit snäll i år behöver du inte oroa dig. Frau Perchta beskrivs som en gammal kvinna med ett rinnande näsa täckt av vårtor. På ryggen bär hon vanligtvis en korg fylld med skrikande barn. Under julen går hon in i husen och tar bort barn som inte har skött sig. Denna julhäxa går dock mycket längre än andra läskiga julkaraktärer. Frau Perchta skär faktiskt upp buken på stygga barn och trampar ibland på dem. Du kan också slippa att möta med denna häxa om du förbereder gröt åt henne. Mycket, mycket läskigt. Nummer 4.
Det är kul att kasta snöbollar och använda saker för att göra en snögubbe, men vad händer om snögubben plötsligt börjar flytta på sig? Som vi kan se i den här videon går en kvinna förbi en snögubbe som plötsligt kastar en snöboll på henne. Det kan vara ganska skrämmande om detta händer dig, eftersom personen som förmodligen klätt ut sig till snögubbe är redo att skrämma livet ur folk. Vad skulle du göra om du går runt och stilla på gatan, är upptagen med din telefon och du känner att någon plötsligt kastar en snöboll på dig när du inte ser någon i närheten? Och du tror att detta är en snögubbe som har vaknat till liv eller någon som har klätt ut sig till en snögubbe? Låt mig få veta din åsikt i kommentarerna. Nummer 3. Möt Kalle Kantzaros, en ond trollkarl som så ren skräck i hjärtat på både barn och vuxna när de 12 juldagarna närmar sig. Kalle Kantzaros förekommer i sydosteuropisk och anatolisk folklor och är känd i bland annat Grekland, Turkiet, Serbien, Bulgarien, Albanien och Cypern. Tekniskt sett förekommer han bara under dagarna mellan julafton och Epifania, men du kanske undrar hur han skrämmer människor i alla åldrar. Det ska jag berätta för dig, för det finns inte bara en trollkarl. Det finns utan ett helt gäng av dem som lever under jorden, har hästben, demoniska huvuden och rakblads vassa tänder och klor. Eftersom de mestadels lever under jorden är de helt blinda, så när de kommer ut kryper de genom varje hål i huset som en skorsten och gör onda upptåg. Om du är stygg till exempel, otrogen mot din partner, hittar de dig och koppar upp på din rygg och kliar och plågar dig. Liksom de flesta av dessa hemska julmyter finns det en väg runt dessa julmonster. Om du bränner en sko i kaminen eller sätter en durkslag framför dörren kommer det inte in till ditt hus. Nummer 2. Allt detta prat om myter och monster, men visste du att det också finns människor som kan vara monster? John Barton var en man som gjorde något hemskt under julen den 18 december 2006. En pappa, en mamma och 2 döttrar tankade i en närbutik när en man utklädd till jultomten också stannade för att tanka. Han satt dock inte på en släde. Han hade en motorcykel och en sidovagn som bar Rudolph the Red-Nosed Reindeer. Till föräldrarnas walk lockade han en av flickorna med en uppstoppad leksak och körde iväg med henne. Det som följde var en jakt i hög hastighet där pappan följde efter den falska tomten och till slut stoppade honom. Det visade sig senare att John var en 55-årig man som hade klätt ut sig till jultomte och tagit tur med barn på sin motorcykel i flera veckor. Ganska läskigt om du frågar mig, och detta är en bra lektion för alla, att du så aldrig ska gå med en främling. Nummer 1. Inget julmonster som vi har pratat om är lika känt som Knekt Ruprecht eller Krampus. Detta julmonster kommer från folkloren i Alpregionerna och är Sankt Nikolaus hjälpare. Länder som Österrike, Ungern, Kroatien, Tjeckien, Italien och Tyskland vet alla vem han är. I följande video ser vi en skräckinjagande animatronik av Krampus som ingick i en mörk juluppsättning på ett konvent någonstans i Amerika. Historien om detta julmonster går ut på att varje december är det bara de goda barnen som får presenter. De barn som har varit styga görs till gryta och äts upp. Krampus, som för övrigt ser ut som halv människa och halv get, jagar också aktivt barn för att skrämma dem. Mycket läskigt. Har du någonsin stött på ett julmonster eller upplevt något annat skrämmande under julen? Låt oss veta det i kommentarerna. Om du gillade videon kan du ge den en tumme upp. Om du vill se fler videor som vi har gjort kan du klicka på en på skärmen eller ta en titt på kanalen. Tack för att du tittade och vi ses nästa gång.